Mitt namn är Hans Henrik von Essen. De säger att jag slår barn och att jag jagar kvinnor. De säger att jag brutit ner min familjs anseende och att det brinner i fabriken. Men vad vet de? Arbetarslynglar. Nej, jag är inte alls von Essen. Mitt namn är Rolf Stark och ni tittar på populärhistoria. Som ni kanske redan vet, kära tittare, så var ju kung Oscar den förste, alltså Josef Frans Oskar, gift med Josefina av Lütjenberg. Men är detta hela sanningen? Nej, kung Oscar hade en älskarinna, Jacquette Löwenhjelm. När vi får veta att hon är född i Gyllenstolpe tätnar mystiken. Detta är ju Henrik von Essens fru. Tillsammans med Jacquette Löwenhjelm får Henrik von Essen sonen Hjalmar Högqvist. Och nu kommer jag som populärhistoriker in med min helt egna teori om vad som egentligen hände detta mytomspunna datum 1863. Henrik von Essen sitter på slottskammaren och väntar nervöst på beskedet ifall Jacquette Gyllenstolpe ska föda honom en förstfödd son. Han är så till det milda nervös att han förvandlas till en liten pyssling och kryper in genom nyckelhålet på sängkammardörren. Därefter går han apatiskt in genom Jacquette Gyllenstolpes slida i sökandet efter sin förstfödde. Kung Oscar den förste åker hästtransport till Sölvesborg för att bli hög på en ört som växer under stadens kullerstensbrydda gator. När han väl kommer fram till platsen finner han att andra oonder har varit före och att örten nu är borta. Kungen tvingas nu fråga Sölvesborgs kyrkoherde tillika riksdagsman Karl Pettersson vart en liknande ört går att finna. Kyrkoherden hänvisar till en plats som ligger 2 timmars ritt därifrån i sydostlig riktning. Josef Frans Oskar sniffar i sig örten. Plopp. En liten man framträder inför kungen. Det är kemisten och askutanten Nils Gabriel Sävström. Mannen som ser ut som en advokat ber kungen följa med djupare in i grottan för att söka efter en liten svamp som är vansinnigt stark. Allt verkar normalt in i grottan, ända till de kommer fram till en bassäng med grön smet. Nils Gabriel Sävström inser nu häpet att de befinner sig i en jättes inre och aldrig kan komma ut om de inte hittar det heliga flytande grundämnet, vatten. Låt oss stanna där ett tag. Föreställer Henrik von Essens febrila tillstånd. Han är djupt inne i Jacquette Gyllenstolpe och letar efter sin förstfödde son. Han hör röster. Det har han gjort ett tag, men denna gången är det ett barnskrik. Kung Oscar fattar nu att han befinner sig i Henrik von Essens parallelldimension. Han drar upp sonen Hjalmar Högqvist som sitter en liten gammal rot i Jacquette Gyllenstolpe. Von Essen famlar i mörker. Han tänder en av sina egentillverkade solstickor från vulkan. Och då får han till sin stora fasa se Nils Gabriel Sävström och kung Oscar dra i hans ofödde son Hjalmar Högqvist. Kungen springer nu mot mynningen med Hjalmar Högqvist. Oerhört rörd och omtumlad ser Jacquette Gyllenstolpe sonen Hjalmar födas tillsammans med kung Oscar den förste vid sin sida. Ett stort ögonblick i svensk historia. Von Essen reser nu i vredesmod till Paris som attaché, men gifter sig med Jacquette Gyllenstolpe trots kung Oscar den förstes illdåd. Att veta exakt vad som hände är givetvis mycket svårt, men detta är min starkaste övertygelse. Jag heter Rolf Stark. Glöm inte nästa veckas program då vi tittar närmare på Napoleons svenska ättlingar här i Populär historia.